Hej och välkomna ska ni vara till Frihetsnytt och det djupa samtalet. Idag har jag med mig en gäst i studion. Rickard Högberg, välkommen hit. Tackar. Vi ska prata om Ukraina. Men innan vi sätter igång med det så tänkte vi ska köra en liten kort presentation av dig. Du har ju gjort den filmen på Frihetsnytt som har setts av flest människor, över 50 000 personer om jag inte minns fel. Mm -hmm. Du har jobbat i Ryssland och skrivit 20 böcker. Kan du göra en kort presentation? I och med att ditt cv är långt, nämn det som är kopplat till Ukraina och Ryssland. för Du kan ju mycket om det här. Jag har jobbat i Ryssland och åkt fram och tillbaka i 32 år. Jag var vd och ansvarig utgivare för Dagens Industri i Ryssland i 14 år. Jag satt ungefär 200 mafiosos i fängelse jag har sparkat eh, två guvernörer i Sankt Petersburg. Eh, jag har eh, skrivit den här boken bland annat. Den kom ut år 2000. Um, och det här är en nyutgåva. Och den handlar om de låga födelsetalen och sen så eh, lyckades vi övertala då eh, ledningen att eh, eh, åtgärda detta så den steg från 1,1 till 1,9 på nio år. Tack så jättemycket. Ja, jag tänkte nu ska vi sätta igång och prata om det här mycket aktuella ämnet. Man kan säga att det brinnande aktuella ämnet. Det är Ukraina. Och jag tänkte börja med att prata lite kort om de här klusterbomberna. Just nu är det ju så att, om jag förstått det rätt, USA har bestämt sig för att leverera och har kanske levererat också klusterbomber till Ukraina. Och jag vill att du berättar lite kort vad är en klusterbomb, så att lyssnarna förstår det? Klusterbomb, det är en fotboll med små inuti. Säg att det finns kanske hundra småbomber. Och de här sprids ut över ett fält som är lika stort som en fotbollsplan. Och problemen är att 20-30% av de här eh, småbomberna exploderar inte, utan de ligger kvar. Och de skadar vanligtvis då civilbefolkningen. Barn som kommer springande, eh, bönder som, som plöjer upp marken, eh, kvinnor som rensar åkrarna och så vidare. Det här är en attack mot civilbefolkningen. En fråga, hur eh, många utav de här klusterbomberna normalt sett utlöses inte? För en del utlöses ju då, ja. vid själva, när de kommer ner på marken. Men hur, hur många är det som inte gör det? 20-30 stycken utav de hundra. Okay. Och, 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 och min nästa fråga till dig är, varför är det så kontroversiellt? För, för vad jag har förstått så är det förbjudet i en hel del länder att överhuvudtaget använda sådana här vapen. Ja, i 110-111, jag har till och med sett siffror på 118 länder som har skrivit på ett traktat att inte använda klusterbomber därför att det ligger kvar, många, 10, kan ligga kvar 10 000, eller 10 eh, år efteråt, 20 år, dekader. Men, men varför får du varför tar man ett sånt här beslut om att leverera klusterbomber till Ukraina från USAs sida? Det är ju inte speciellt bra, att tänka för USAs ja, anseende. Men det, det ser U ju inte bra ut. USA, Ryssland, och Ukraina har inte skrivit på den här traktaten. Eh, så att de är fria att leverera. Eh, de har skrivit på ett avtal där det enbart en, om inte en, eh, Mindre än en procent av dem, alltså en kula, en bomb inuti de här bland de hundra, får in, får, kan inte explodera, ligga kvar. Är det högre så är det förbjudet. Ja, men det handlar också om att man vanligtvis, man har skickat över 155 mm artilleriammunition. Den är slut. Man kan inte producera lika mycket som eh, Ukraina gör av med. Där kommer jag in på nästa fråga och det är det här med att vapenförråden börjar sina. En del säger att det, vad gäller vissa va typer av vapen så är de slut. Kan du berätta lite, hur är allvarliga situationen? Ja, om vi då tar de här eh, 105, eh, 155 mm artillerikulorna. De kan bara USA, USA kan producera 14 000 per månad. Eh, Ukraina gör av med 8000 per dag. Alltså, 240 000 stycken i månaden. Just det. Mot att de producerar då... Hur många 14 000 sörer? per månad. Ja, så det, det är en jätteskillnad. Det är en jätteskillnad. Och då tar man vad man har, det vill säga man har gamla klusterbomber som ligger lagrade i olika lager som då har varit tabu att äh, exportera, äh, använda i krig. Nu bryter man det här. Äh, och skickar de här för att kunna fortsätta kriget. Men, men en sak som jag tänker på. Du har ju nämnt det här att det är en, en form av nedrustningsprocess som pågår mm. uh, i och med att uh, det sinar på, på vapen helt enkelt i Ukraina och sinar i mångas vapenförråd. Men du menar på att uh, den här bilden vi har av att vi har massor av mobbförråd som är fulla med vapen och det gäller i hela egentligen Europa och kanske USA. Den är inte riktigt sann. Berätta. En, en hel del av de här eh, vapnen som det har funnits i förråden har man skickat iväg. Och det här är en del av krigsindustrins försäljningsstrategi. Eh, Ju mer vapen man skickar iväg till Ukraina desto större nya beställningar får man. De nya direktörerna de lyckas uppfylla sina, med få sina bonusar därför att de har lyckats sälja nya vapen. Ja. Så att, och så kommer vi ihåg vad som hände med våra mobförråd i Sverige då när eh, våra olika fantastiska statsministrar skickade iväg allting och sålde ut och, och det bara försvann helt plötsligt. Vi gjorde en del, en nedmontering av vårt eget försvar. Så vi har inte speciellt mycket reserver vad det gäller ammunition och, och andra vapensystem i lagren, utan det är någonting som måste produceras. Det är lite just in time som många företag kör med, att man tillverkar det när behovet uppstår. Eller? Exakt, det har ju varit hela globalisternas eh, strategi att leverera just in time. Man har ju då haft produktion på, övriga, på många ställen runt om i hela världen och då har man fått de lägsta arbetskraftspriserna och så vidare och kunna pressa priserna. Men det funkar inte i krig. Därför att det här gäller ju då att kunna ha en långsiktig eh, produktion och få upp det här bit för bit. Och vad Ryssland har gjort under den här tiden det är att man har eh, då typ andra världskriget så ställer man om hela sin ekonomi till en krigsindustri. Eh, under kalla kriget ställer man om det till en krigsindustri. När det här hände då med Majdan och eh, 2014, ja då börjar de också med den här processen och ställa om den ryska eh, ekonomin till en krigsindustri. Sen ska vi ju komma ihåg att de här sanktionerna har ju då gjort att man har tvingat tillbaks de här oligarkerna som har suttit på jättemycket pengar. De har inte haft någon annanstans att investera. De har varit med och investerat i eh, militärindustrin. Mm. Jag tänker på drivkraften bakom kriget ja. och det är väl inte helt eh, okänt att det finns många drivkrafter och en av de drivkrafterna är pengar. Men hur, hur stark är drivkraften bakom eh, att krigsindustrin vill tjäna pengar på ett krig. Hur stark är den drivkraften? Att den finns, det vet vi. Men hur stark är den? Hur betydande är den? Alltså krigsindustrin har haft väldigt stort eh, inflytande i USA. Har du någon siffra? Eh, jag har inga siffror på det, men, men eh, eh, vi vet ju att det finns eh, ett antal presidenter som, som har tänkt på ett eh, annat sätt än vad krigsindustrin har gjort. Mm. Mm. Vet så... du någonting om hur mycket man hittills uh, har lagt ner uh, i pengar på vapen och vapensystem till Jag tränker. har en har du... siffra i huvudet som, som uh, man kan kontrollera som är 150 miljoner, miljarder dollar har USA skickat iväg. Ja, du är inte riktigt säker, men, men det är väldigt, väldigt mycket pengar. I alla fall. Det är väldigt mm. mycket pengar och uh, uh, det har ju inte funnits någon större redovisning av det här. utan... Uh, det här har ju gått på olika ställen och så vidare. När det är krig så är det krig. Och det gör ju då att man, man kan eh, slussa pengar till de konton som helt plötsligt eh, dyker upp. Man har inte samma kontroll helt enkelt. En sak som jag har tänkt på och, och som du har talat med mig om det är att Polen och Litauen kan bli lite som en trojansk häst. Mm. Kan utnyttjas för att dra in de andra länderna i krig. Kan du förklara ja. det och, och hur du eh, tänker? Ukrainas ledning har nu intensiva samtal med Polen, med eh, Litauen för att få in dem i kriget. 1794 är ett viktigt år där eh, Polen och Litauen förlorade mark. Nu vill man återta, man ser möjligheten att kunna återta det här. Och, eh, eh, det lockar ju då både polacker och litauer att kliva in och ta över, men det skulle innebära då att Kommer de in och börjar kriga, då blir ju NATO ansvarigt. Och då ska alla NATO-länderna börja skicka soldater. Så då kan det ju hända att svenska män och kvinnor ska skickas dit. Mm. Jag tänker på en annan sak, och det är det här med, med Ryssland. Det är uppenbarligen ganska många som både har överskattat Ryssland, men även underskattat Ryssland. Och eh, du menar på att eh, Rysslands eh, hela så att säga, samhälle, hela Ryssland har ställt om sig lite till att vara en, ja det är, man, man har en form av krigsindustri till skillnad från USA. Aha. Kan du berätta vad du menar med det? Alltså, man har fokuserat eh, sin industri på att producera kanoner och krut, eh, Eh, olika nya vapen, tanks etc. etc. Så man har en betydligt större produktion av det man haft tidigare. Och det här har man alltså förberett sig från 2014 och fram till idag. Och nu har man också då 750 000 soldater som är samtränade. Som har samma militära kommando. Och som är eh, väldigt eh, uppdaterade. Om du skulle jämföra exempelvis USA ja. eh, och deras förmåga att mobilisera personal, mm. producera ammunition och krut som du säger, vapensystem. Och, och, och relaterar det till, till Ryssland, vad de har förmåga och, och, och vad gäller att ta fram manskap som kan ja. föra krig och, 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 och material och kulor och krut. V, vad är, vem kan göra det bäst? Alltså, um, det är väldigt viktigt att veta hur pass samtränad man är. Hur, hur pass stor um, möjlighet att få saker och ting att fungera. Eh, det finns en siffra på, på ungefär 250 000 eh, amerikanska soldater som då är så att säga, stridsberedda, men de har inte samtränat i krig. Eh, och de kan då sättas in, sen så kan man ju plocka in reserver och så vidare och träna upp. Men det finns ju en allmän vilja inom, motvilja inom den amerikanska armén att gå in i det här kriget som man inte ser som särskilt, eh, vad har det med oss att göra egentligen? Man, ja. Mm, jag förstår. Jag tänker på viljan att avsluta kriget. Jag har ju förstått, eller jag tror mig åtminstone förstå, att viljan att avsluta kriget nu är mycket större än den var bara om man tittar ett halvår tillbaka i tiden. Stämmer det att viljan, och då tänker jag inte bara, jag tänker då framförallt kanske på utifrån Europas sida, USAs sida. Stämmer det till att börja med? Framförallt i Europa börjar man nu upptäcka att eh, USA har kanske lurat oss. Um, eh, ledningen i USA vill fortsätta kriget den amerikanska allmänheten förstår inte var de, varför ska vi skicka så mycket pengar till, till USA samtidigt som bensinen går upp, maten blir dyrare och så vidare. Det, det är på väg att bli eh, riktigt dåligt i USA vi skickar iväg enorma summor till Ukraina. Det här funkar inte. Sen börjar också folk se att vänta, vi skickar iväg klusterbomber, det här kommer ju liksom mörda civila. Ska vi vara med och, och, och stödja att vi mördar civila. Det här är ju liksom helt otroligt. Och det är samma sak för Sverige. Ska vi vara med och skicka klusterbomber som spränger civila och barn? Alltså, det är ju helt absurt. Sen är det ju som så om man tittar på det här Vilnius-mötet där Zelensky i vissa tillfällen fick stå ensam i sin militär mandering. ja. Mandering, ja. Och man sa nej till att insluta Ukraina i NATO, eller påbörja den här processen och så vidare. Det var en tydlig markering därför att den, den, den europeiska ekonomin är på väg att bli så dålig. Den är på väg att, det märker vi ju själva, men priserna rasar upp i höjden. Ja, det är, utan tvekan så är det ju så. Tyvärr. Jag tänker på det här med att vi skickar ju som du har nämnt här väldigt mycket vapen av olika slag till Ukraina. Och det skickas ju från många länder. Men du menar på att det viktiga är inte kanske... Alltså folk förväntar sig att kriget i Ukraina ska bli mer framgångsrikt för Ukraina om de får mer vapensystem. Men du menar på att det är... Då missar man en viktig parameter. Ja. För det är inte det som är det väsentliga, vad menar du med det? Det är viktigt att stridsvagnen rör sig framåt. Därför att om det är många olika system, säg att du har 30 olika stridsvagnar, då behöver du 30 olika stödorganisationer, supportorganisationer. Som då ser till att det finns muttrar och skruvar och, och remmar och allting. Och det blir en, en enorm organisationsuppgift att tillse att de här stridsvagnarna, artillerikanonerna att de fungerar för att det saknas den här Eh, skruven eller du behöver det här instrumentet. Men gäller det även utbildning då kring de här olika vapensystemen? Att det... man behöver utbildningsofficerare för att de ska kunna använda Aha. dem? Inte bara att vi, man får dem att fungera på plats? Eller... Det, det behövs, givetvis så behöver du träning och behövs samträning med andra regementen och förband i samma armé. Nu är det ju som så att äh, Ukraina har ju tappat luftherraväldet. Ryssland har nästan totalt äh, luftherravälde. Och det gjorde ju att, att äh, äh, en av stridsvagns 90 äh, stridsvagnar äh, strök med i kriget för inte så länge sedan. Äh, vi har ju lovat att skicka 60, 10 har redan gått iväg och 50 ska skickas ner. Då. Äh, och det här var i då, äh, vad heter var det? Jag uh, uh, kommer inte ihåg var det var någonstans. Mm. Uh, och Men om, så man, om man sammanfattar det här då, så menar du att uh, bara för att vi skickar med mera utrustning i form av vapen och liknande så innebär inte det per automatik att det går bättre i kriget för Ukraina. Nej. Utan de behöver också samtidigt utbildas i de här systemen och det tar tid. Och du kräver utbildningsofficerare som lär dem systemen. Annars blir de uh, kanske i vissa fall helt uh, värdelösa för dem. Ja. Uh. Framförallt de mer avancerade systemen. Det, det, är svårt att, det kräver lång utbildning, kanske flera år? eller? Ja, precis. Um, man ser också på den här ukrainska offensiven som inte har kommit särskilt långt de få gånger man har kommit igenom ryssarnas linjer. Det är ofta tre linjer som man har byggt upp och kunnat gräva ner sig. Och det har bland annat varit i Kamatorsk. Där har man använt sig av gamla ukrainska stridsvagnar. För dem har man känt till, man har haft reservdelar, men man har vetat hur man ska kunna köra fram. Vågar du dig på en gissning eh, om hur situationen ser ut? om ett halvår fram i tiden, eller säg ett år. Jag skulle, tror du? Jag Vågar skulle vi... till och med säga att eh, nu när höstregnen kommer i oktober, mm. no, eh, september, oktober, då, kommer det en, en, då blir det en stor förändring. Um, därför att um, du kan inte göra någon offensiv när det regnar och är geggigt och så vidare. All, alla fastnar i gyttjan och så vidare. Det här har man varit medveten om i väldigt lång tid, att det inte går att strida i, i den ukrainska ytjan. Nej. En sak som vi redan har varit inne på här, men som jag ändå vill ta upp igen. Det är det här med att du och många anser ju att Ukraina redan har förlorat kriget. Ja. Alla anser inte det, men många menar på att de har gjort det. Kan du lägga fram några konkreta bevis eller indikationer på att så är fallet? Ja, um, Vi har ju då Biden och Stoltenberg som har erkänt att det inte finns någon ammunition kvar. Det är ju rätt viktigt och det är ju rätt klumpigt att som, som um, högste ledare då, tala om för fiender att man inte har någon ammunition kvar. Det är ju liksom, mm. uh, Men det kanske var som så att han riktade sig till krigsindustrin och så säger att ni får snart nya beställningar om de skulle kunna producera i tid, vilket de inte kan. Mm. Uh, NATOs uh, uh, inköpsavdelning har ju varit runt för att köpa uh, luftförsvar åt Ukraina. De har inte hittat några sådana. De har inte hittat några som de kan eh, få in på tid. Men, men jag tänker väl lite, har inte Ryssland också de här problemen? För att jag tycker man har läst, nu vet ju inte jag vad som är propaganda och inte. Jag vill ju personligen bara ha slut på kriget och det tror jag många utav oss vill. Vissa ställer sig ju inte alls på varken Ukrainas sida eller Rysslands mm. sida utan vill bara slut på kriget och anser att det här är bara att massa människor förlorar livet. Men, men om vi ändå titt, försöker titta på det som sägs här så påstås det också att ryssarna har stora problem med att rekrytera manskap, att få ett bra, bra, bra manskap fram. Stämmer inte det då? Nej, det inte jag det. har en helt annan åsikt. Det finns okay. 80 000 frivilliga som har ställt upp och utgör en del utav de här reserverna. Och man har avsatt att komma upp i 1,2 miljoner man. Sen ska man ju veta att det de har alltså dött kanske upp till 9-10 ukrainare på en ryss. Och det är enkelt att förklara därför att ligger man nergrävd i eh, skyttegravar och har rejält skydd och de andra kommer springande över fältet. Det är lätta eh, objekt att träffa. Men, men hur kan uh, uh, uh... Hur kan det vara ukrainare som kommer och springande mot ryssarna? För det är ryssarna som går in i Ukraina. Nej, nej, nej. Nu har man ju redan gjort den här försvarslinjen. Ibland så är det till och med tre olika försvarslinjer som man har grävt ner sig och befäst och eh, till och med på vissa ställen gjutit sig fast. Det här, är ju, det här har varit en taktik att nöta ner den ukrainska eh, armén genom att låta dem eh, anfalla, anfalla och dö i stora hopor. Och det har att göra med väst. Eh, kravda att nu måste ni vinna, nu måste ni vinna. Man har skickat de här stackars männen men, i döden. Men nu, nu kanske vi kommer lite utanför ämnet, men jag tycker det är väldigt spännande. Du tror alltså inte att de har brist på att hitta kompetenta människor till, ja, för, för att strida för Ryssland. Men varför skickar de då dit fångar för, tänker jag? Eller? F äh, fångar? Ja, man har hört i media, det kan ju vara krigspropaganda. Ah. Att man skickar dit fångar i stort antal och, ja, och klarar kanske... de av ett visst antal månader, ja då kommer de bli fria. Är mm. det inte sant? Du kanske då, talar om Wagnergruppen? Ja, ja Wagnergruppen jag... är ju byggd på samma sätt som franska främlingslegionen. Mm. Där du egentligen ska vara placerad utomlands. Alltså franska främlingslegionen ska ju då strida utomlands för Frankrike och de har också ofta utgjort de bästa soldaterna. Och det här har man också sett i Bachmut. Att Wagnergruppen eh, var väldigt eh, effektiva. Sen så dog de ju i mm, ganska stora... Eh, men eh, vi har också ett antal och Tjejenier är väldigt erkända fantastiska krigare som, som då eventuellt har gammalt vikingablod i sig. Mm. Men, men om vi backar bandet lite ja. eh, eller går framåt. Eh, det är många ryssar som har dött. Ja. Det är många ukrainare som har dött. Det är fruktansvärt. Det är fler. Och, och hur många ukrainare vet man har dött i kriget? Det är många som har flytt från Ukraina. Mm. Av hur många ryssar har dött? Har du några siffror på det? Alltså, relationerna har då varit eh, en till nio eller tio. En rysk nio till tio ukrainare. Och det har alltså blivit upp till tre, 350 000 ukrainare och sen så har man ett tal på gånger tre eller fyra som då är skadade. Så man har nött ner den här ukrainska eh, armén radikalt. Då. Men menar du att det inte skulle ha dött mer än eh, 100 000 då Um, ryssar. För det, det du säger är att ja. tre, ungefär 350 000 ukrainare, siffrorna kanske inte är så exakta, mm. har dött och sen har vi dubbelt så många skadade typ. Ja. Det är nästan en miljon. Du ja. menar att det inte har dött mer än 100 000 ryssar? För när man tittar på svensk media då upplever man det som att ryssarna offras i massor. Ja, Men det stämmer inte. Utan det här är eh, eh... Det här är och Man måste lära sig att titta på andra källor, titta runt, lägga sitt eget pussel, lyssna på specialister, folk som har varit med, titta på kanaler där du har direktkontakt. Jag talar nästan dagligen med folk, både i Ryssland och Ukraina. Jag har personer som bodde i Cherson, som har lämnat, som nu bor i Stavropol, som jag ringer och talar med. Hur står det till? Hur går det? Hur går det för dem som du känner? Där har du kontakt med dem, och så vidare. Så att, att jag har ju liksom direktkontakt. Ja, jag hörde det när du kom hit och pratade ryska ja. i telefonen. Det var ju spännande att höra. Precis. Ja men vi går vidare. Du menar att NATO skulle inte klara av ett krig med Ryssland. Och det är nog många, däribland jag som skulle, och nu är inte jag så väldigt insatt i det här ämnet. Men som ändå reagerar, ah, kan det stämma? Man tänker sig att NATO, framförallt USA då där i att de är bra mycket starkare än Ryssland. Mm. Kan du berätta varför du tänker så? Här? Um, ett så finns det ju då um, stora skiljaktigheter inom den amerikanska armén. Man ska inte tro att hela den här amerikanska armén är villig att strida på, på, på Bidens sida. Biden är väldigt illa och omtyckt, framförallt bland soldaterna. Uh, sen ska man komma ihåg att um, Ryssland och Kina har ett väldigt tätt samarbete. Och inte bara det utan också ekonomiskt. Vi kommer tillbaks till det när du ställer frågan om, om Swift. Så att eh, du, ska, du kan lugnt räkna med att den kinesiska armén kommer att stötta. Och också den kinesiska industrin. Mm. Så att eh, då helt plötsligt, vi i Europa och USA, väst är inte så stora som vi var tidigare. Vi har alltså tappat både i folkmängd och i inflytande och så vidare. Och sen kom jag till det här med dollarn som är väldigt avgörande anser jag. Så jag hoppas jag kan förklara det på rätt sätt. Ja, nu ska vi komma in på någonting som du har försökt att förklara för mig innan ja. och jag kan inte säga faktiskt att jag till 100% har förstått det. Och jag hoppas nu att du kan göra det på ja. ett sätt så att lyssnarna verkligen begriper vad du ja. pratar om. Men det tror jag att du kommer att kunna. Du pratar om ett system som kallas för SWIFT. Systemet SWIFT. SWIFT Någon form av ekonomiskt system. Vad är det för någonting? När du skickar pengar eller får pengar från utlandet. Så har du tidigare då gått med Swift eller IBAN. Det är alltså bankerna. Eh, Bank of International Settlements och så vidare, som har synkroniserat det här så att man skickar då sina pengar till Indien eller till Kanarieöarna eller vad det kan vara. Och då tar det två till fyra dagar. Bankdagar. Observera bankdagar. Och det här innebär att bankerna tjänar stora pengar. De tjänar alltså, tjänade, upp till 128 triljoner dollar per år. Det är mer än vad du och jag har i veckopeng. Det låter ju väldigt mycket och väldigt mm. osannolikt, men vi ja. får väl kolla ja. upp det där. Mm. Mm. Det kan ju göra, för det är, de har 7 vinst per dag, eller har haft. Nu är man på väg att byta ut det här och nu kommer då också eh, brics valutan de här fem länderna. Eh, plus det är ytterligare 20, eh, kanske 40 länder som har ansökt till BRICS, bland annat eh, Italien. Vi vet att Tyskland äh, Donatus von Hessen skickade iväg Olaf Scholz och träffade Xi Jinping. Äh, för att skrapa med foten och säga, kan inte Tyskland få vara med i BRICS också för att vi vill inte missa tåget, jänkarna har lurat oss. Äh, så att det här är, det är avgörande. Och för att förklara nu hur viktigt det är att, att äh, petrodollarn försvinner. Alltså, tidigare så betalade man oljan i dollar. Och När du betalar, har ett allmänt betalningsmedel som är din egen valuta, då behöver du inte betala det du köper. Du kan bara trycka nya pengar. Svenska Bok och Mediemässan är Sveriges största och viktigaste forum för en fri och osensurerad debatt. Bokmässan har också en egen tidning som kallas Frihetsnytt. Och den tycker jag att du ska prenumerera på till det facila priset av 45 kronor per månad. Prenumerera nu. Mm. Så att eh, om man då importerar för en miljard, då måste man nu med den nya BRICS-valutan eh, som är guldbemängd, den är fäst vid guld, den är alltså länkad till guldet. Då måste du ta fram då en miljard i guld och skicka över till den du har köpt varan för. Fair play. Mm -hmm. Och det här innebär då, vilka är de, de största guldländerna i världen? Ryssland, Kina, Indien, Turkiet och Sydafrika. Intressant. Ja, jag hoppas att lyssnarna fick koll på vad SIFT-systemet är nu då. Om inte annat så får ni väl skicka ett mail till Fredsnytt- och så, så skickar vi frågan vidare till dig. Ja. Nu tänkte jag gå vidare på nästa fråga faktiskt. Okay. för Det är en hel del frågor på pappret här idag. Ja. Och det är, du menar på, och en del faktiskt också andra, att man avskaffar demokratin i Ukraina. Ja. Och då tänker jag så här att i ett krig kanske man inte har lika mycket demokrati som man har normalt sett. De har ju inte haft val där bland annat och lite sådana saker. Men du hävdar ändå att det här är någonting som man har sett länge och som har blivit värre och värre. Man förföljer människor menar du, man förbjuder andra partier och så vidare. Kan du berätta lite runt omkring? Ja, det har ju varit ett sätt att behålla makten ända sedan 2014 än då Majdanrevolutionen ägde rum med hjälp av George Soros och så vidare, de här orangea revolutionerna. Mm. Och, eh, eh, då har man börjat att förfölja eh, oliktänkande. Eh, och, eh, sakta men säkert så har man plockat undan då, eh, oliktänkande partier och man har nu också ställt in valen. Eh, och man eh, hoppar på oh, oliktänkande religiösa organisationer. Men, men, men är det inte, jag, jag måste ju ställa lite, lite frågor här, lite kritiska frågor också så att ja. vi får, vi får ja, utmana dig lite. Men ja. är det inte naturligt på något sätt i ett krig att man kanske inte äh, har val som man normalt sett har? Jag tänker i många krig historiskt sett bakåt i tiden så har ju inte alla länder haft krig eller val när det har varit krig, eller? Eh, nej, eh, men det är ju ändå någonting som är när man hela tiden refererar, framförallt då i USA, i senaten och i kongressen, att ”it is for the democracy”. Det här är ju det avgörande eh, argumentet att det är för demokratin, och så samtidigt så lägger man ner den. Man, alltså, det, det blir... Ja, vi vet ju att även Churchill eh, ställde in valen, och så vidare. Och så vidare. Eh, men, det blir fel på något vis. Men om vi tittar på de partier som har funnits tidigare ja. så vet ju jag och det har ju även rapporterats i västmedier att många av de partier som, som, som har funnits i Ukraina, de har blivit förbjudna. De har förbjudit dem och, och man har bland annat angett som orsak att de på något sätt är ryssvänliga eller har ryska kontakter och mm. så vidare. Och det har ju, finns ju inte många andra motståndare idag av någon större så att säga, tyngd? Nej. Mm. Eller? Nej, nej, det finns det inte. Utan, eh, förutom då Zaluzjnyj, som är chefsgeneralen som ska strida den här som nu då och då tar strid med Zelensky och säger att det går inte. Vi förlorar för många man. Mm. Så att, eh, han är väl kanske den, den största rösten just nu. men det är ju också ett antal andra generaler som säger att det här funkar inte. Vi, vi, vi måste strategiskt göra om. Och, eh, jag skulle vilja säga så här, eh, för att, nu går lite ifrån den frågan, men i vilket fall som helst. Uppmaningen då både för svenska och eh, europeiska, västerliga krigsföretag, det är att eh, låt det inte gå för långt så att ni får vara med att bygga upp landet igen. Alltså det brukar vara som så att de här globalisterna kommer in, ser till att det blir krig, allting rasar ihop och sen så tar man kontrakten på de nya återuppbyggnaden. Jag har hört någonting om, men det här låter jag vara osäker om det stämmer, men jag har hört att redan nu så finns det företag som är, har en stark koppling till Blackrock och Vanguard, framförallt Blackrock tror jag som har fått kontrakten att bygga upp Ukraina igen. Självklart. Stämmer det? Eller? det är, jag, jag kan inte verifiera det, men det är väldigt typiskt. Eh, Vanguard, Blackrock och State Street Corporation är de tre bolag som äger nästan... De äger styrande kraften i nästan vartenda börsbolag i, i hela Europa. Och det och är detta. ju ett faktum i alla fall. Det du säger. Ja, det går, det går bara mm. att gå in på, på mm. eh, Yahoo Finance. Mm. Det, det ser man alltihop. Mm. Ja. Eh, så att, det är klart att de har gjort upp. det. Och det här gäller ju då för svenska företag att nu visa framfötterna och säga att nej men stopp här nu. Vi har varit med och skickat iväg x antal miljarder eh, kronor, dollar. Vi vill vara med och få en del utav den här kakan. Mm. Vi vill vara med och hjälpa Ukraina att komma ur den här. Vi vill hitta klusterbomberna. Till exempel. Ja. Jag vill packa bandet lite. Jag vill fortsätta med det där med avskaffandet av demokratin i Ukraina. Och fråga, hur kan västmakterna ställa sig bakom att man avskaffar demokratin i Ukraina? Om det nu är så att man gör det. Men det låter ju som att det finns mycket som pekar på att man faktiskt delvis gör det. Hur ja. kan de ställa sig bakom det? Är det för att de är tvungna helt enkelt? Eller? Ja, det finns ju. Många av de här politikerna har ju hamnat i utpressningsfällor. Med hjälp av olika, olika fula saker. Va? Och det här innebär ju då att de sitter fast eh, och måste göra det som då de här globalistiska toppolitikerna säger åt dem att säga. De har inte mycket annat val kan man säga. No. En, en sak som jag är inne på och det är som jag tror många har förstått. Eh, Också, det att det handlar väldigt mycket om ett informationskrig. Ja. Så kriget förs inte lika i lika stor utsträckning eh, ja, med, med kulor och krut. Utan det är väldigt mycket som sker idag via ja, datorn helt mm -hmm. enkelt. Det var någon som sa att 90% av kriget det avgörs bakom datorn och inte på krigsfälten. Ja. Jag vet inte om det är sant i det här kriget men låt det vara osagt. Men, eh, <clears throat> Om man tittar nu på det här informationskriget så menar du på att det kriget har redan vunnits utav den, det har redan förlorats utifrån globalist maffians synvinkel. Ja. Det vill säga att Tucker Carlson exempelvis han har betydligt, betydligt mer tittare än exempelvis CNN och liknande. Kan du berätta lite mm. om det? Som vi sa i förra programmet, de som har då 56 000 eh, views på, på Youtube. Det vore bra också om och håller reda på det här, för det diffar lite och det blir lite konstiga sidor yeah. och så vidare. Så att, yeah. titta på Frihetsnytts olika eh, videor och ha koll och kom in med, med information. För det här är ju väldigt viktigt för, för yttrandefriheten. Mm. Eh, det är ju som så tidigare så, som jag då berättade, eh, så har man då haft kontroll på den informationen som har gått ut. och Rockefeller eh, har då med hjälp av ägaren utav Reuters och AUP och så vidare eh, kunnat styra det här. Nu har det kommit ut så många alternativa eh, kanaler så att nu kan de inte styra längre. Och det avgörande, en av de avgörande sakerna har ju varit när Tucker Carlson lämnade Fox News. Mm. Eh, där hade han fem miljoner tittare i genomsnitt, per tillfälle. Nu när han går ut på sitt lilla twitterkonto så har han mellan 50 till 100 miljoner tittare. Och då går han alltså ut och kritiserar CIA, han går ut och kritiserar FBI, han tar upp allvarliga frågor och 100 miljoner tittare. Alltså, det är ingen av de andra som har, kommer i närheten. CNN ligger på 300 000, kanske någon gång 500 000 och det dalar. Eh, vi har eh, Eh, Hannity, han ligger kanske på, han låg i alla fall på 1,5 miljoner, jag tror jag, har åkt ner sen Tucker lämnade. Laura Ingham, också Fox News, har åkt ner. Eh, de har tappat greppet. Och det här har gjort att eh, man anser att kanske upp till 70 av amerikanerna har vaknat. Jag, jag vill knyta an här lite, även fast det är du som ska intervjuas nu- så vill jag det knyta an och bekräfta mycket av det du säger. För att jag upplevde verkligen det, när man var yngre, nu är jag 54 snart, så upplevde jag det verkligen som att det, var en å, det, det fanns ett åsiktsmonopol uh -huh. som var totalt i Sverige uh -huh. och i många andra länder också. Uh -huh. Det vill säga det kom inte ut någonting som var utanför den politiskt korrekta ramen. Men precis. det är precis som du säger, idag finns det massor av kanaler, många små, men många inte speciellt små, de är ganska stora. Telegram. Exakt. och... och, och det här är ju väldigt intressant för här kommer det ut information, inte alltid sann, men många gånger mer sann än de, den gängse Aha. informationen. Precis. Det är otroligt intressant att se hur, hur det här har på något sätt ja, det har ruckat på maktbalanserna. Aha. Det är jätteintressant att Precis. se. Framförallt nu om kriget, man, man ser hur i vår vanliga media hur det då står Ja, proffstyckare och någon där, vad han nu heter, den här militären som alltid står i uniform, överställer vad han är. Mm. Inte ihåg Passig heter den så? Ja, vet. Ah, Strunt samma. Eh, och, och då ser man hur eh, de säger saker och ibland är det ju korrekt. Men ibland är det också fel och ganska snabbt kan man då se att det är fel genom att man tittar på alternativa kanaler som mm. kan säga det här är inte korrekt. Exakt. Så att på något sätt så har den här informationsbommen och att de man förlorar kontrollen på den, i Sverige ju, har ju Bonniers vi äger nästan all media eller väldigt mycket, så, så, så är det ändå så att de har inte kontrollen längre på samma sätt. Nej. Så är det. Eh, och det här kommer ju då bara öka eh, radikalt framöver. Det kommer ju ut mer och mer skandalösa material om bland annat Biden och alla de här sakerna som han, har, han och han till Biden har varit med om. Och, och eh, nu har FBI då sagt att han till Bidens lilla dator, att den är legitim, att det är hans efter många krumliga bukter fram och tillbaka. Och eh, men, en, en eh, presidentson som har sin egen kanal på, på Pornhub. Alltså det han? hade. Han hade det? Okay. <laughs> ja, precis. Eh, men alltså, det är ju helt absurd Det är helt absurd Ja, det, det är det Och sen faktiskt. så har vi ju då Sound of Freedom som jag tycker alla ska titta på. För Det är en, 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 det vi talade om i förra programmen. en av programmen. Eh, hur det här kommer ut och förklaras på ett väldigt lagom sätt. Här, här måste jag, ah, okay, ändå, jag, jag måste ändå säga till, till lyssnarna då vad du refererar till. Ja. För du har ju mycket kunskap och du Precis. kanske inte alltid Helt förklarar vad du menar. Men Sound of Freedom är, är alltså en film som är som, som har tagits fram på, man säger inte den gängse vägen via Hollywood som inte har fått alla de här pengarna. Utan den, den har sponsrats av olika aktörer, bland annat Mel Gibson tror jag. Och den handlar om sexhandel utav barn i världen. Som tydligen ska vara den, en av de största idag. Större eller lika stor som vapenhandel och knarkhandel. Just det. Och i den här filmen då, det som är så otroligt. Det är att den har kommit upp, tror det, på tredje plats på biotopplistan i USA. Trots att de inte har fått gå via de här traditionella kanalerna som Netflix och de här stora plattformarna ja. som vissa då äger. Just det. Och, och, och de har lyckats sälja biljetter för, jag tror det var sist jag såg, så var det nästan uppe i typ 44 miljoner dollar. Alltså 85, nästan en halv miljard 85 kronor. 85 miljoner dollar har jag sett. Är det så? Okay. Ja, 3,8 miljoner. Jag nämna det så att lyssnarna verkligen tittar på den här filmen, för den är fantastisk. Och samtidigt så är det som så att Disney har gjort då fullkomligt katastrofala satsningar. Och den här Indiana Jones då, som tidigare har varit en kanonsuccé, Så nu har liksom, Indiana Jones 5, som backar. Men jag trodde att de låg etta på listan. Ja, men det var den tidigare filmen. Den den tidigare. Ja, nu är det ju en sån här woke film istället. Där. Ja, okay. ja. Eh, och folk i USA vill inte ha Vogue-filmer, de vill se riktiga filmer. Mm. Och, och det här innebär att Iger, eh, som nu är återinsatt vd, som var den som lyfte eh, Disney en gång i tiden, som har nu åter fått ta rodret. Han har nu satt upp ABC på säljlistan. Han ska sälja kanalen ABC. Mm. Mm. Det är ju också en nedmontering utav globalistmedia. Vi ska faktiskt börja och avrunda lite. Men jag tänkte ändå börja med, eller avsluta. Vi ska berätta lite om dina produkter och så, ja. som avslutning. Men innan det så, så vill jag ta en grej till som jag tycker det är, för mig är det lite så här konspirationsteorier. Men jag har ju förstått att det inte är det till 100%. Och det är det här med dubbelgångare. Ja. Man har ju använt sig av dubbelgångare vid, ja det är många höga ledare som har gjort det. Mm -hmm. och jag tänkte om du kunde berätta lite kort om det och kanske ta upp mm -hmm. något eller ett par intressanta tillfällen i historien där man använder sig av dubbelgångar. Någonting som är väl dokumenterat så det Precis. inte blir allt för konspiratoriskt. Ja, ja, ja. <laughs> Ordet konspirationsteori uppfanns utav FBI då efter uh, Kennedy-mordet sänka rapporten till den nivå som FBI vill ha. Utan när någon använder det så kan man då anta att personen är en omedveten, obetald, okunnig CIA-agent. <laughs> uh, uh, omedveten, obetald, okunnig CIA-agent. Ja, då brukar samtalet bli lite annorlunda. Ja, ja. Uh, om vi då tar till exempel Stalin. Stalin hade ju två kända dubbelgångar, troligtvis hade han fler. En som hette Rashid, och en som hette Felix Dadaev Och eh, Dadajev levde ända till 93. Och vanligtvis var det ju som så att, att du kunde ju liksom lätt trampa i fel tunna när det gällde uh, eh, Stalin. Stalin ja. mm. så att, eh, sen så har vi då Montgomery, General Montgomery, han hade en, en, en av de mest kända hette ju Clifton James. Och det gjorde man ju medvetet för att lura tyskarna. För de skickade då att han var på ett ställe och sen så verkligheten så var den riktiga Montgomery på andra stället. Så att, eh, och sen har vi då Sukarno um, som då 1951 så gjorde CIA en porrfilm med en lucky like eh, Med en dubbelgångare till, till eh, Sukarno och eh, då som var ledare för Indonesien. Och så, skickar, så skulle de skicka ut det här och då skickar de till honom då för att pressa honom. Han skrattade bara och så alltså, eh, skickade ett meddelande tillbaka till sig. att jättebra skicka fler så kan jag skicka ut till mina vänner. <laughs> Vilket... jag, ja, ah, jag, för jag, för jag tänker så här att eh, man kan ju förstå syftet med eh, dubbelgångare i det hänseendet att man vill eh, känna sig trygg och säker. Att en ledare måste ha det exempelvis när de färdas i fordon och på olika platser mm. för att så att säga förvilla fienden. Men du menar också att det, det finns andra anledningar som exempelvis att man, ja, prätta. Militärstrategiskt så kan du inte bara vara bero, beroende av en enda person. Du måste ha möjlighet att kunna följa, fylla på med en, två, tre, fyra äh, repliker efteråt för att fortsätta striden. Det kan ju inte vara beroende för att helt plötsligt så håller han ett tal och så säger det smack och sen är han borta, ha, vi förlorade. Nej nej, det funkar inte så. Utan man ser till att bygga upp det här. Du har till exempel eh, Hillary Clinton, hon har haft en, en person som har varit dubbelgångare åt henne i 30 år som heter Theresa Barnwell. 30 år har hon varit, nu är det kanske till och med 33. Eh, och eh, eh, du har ju eh, Biden som har en dubbelgångare som heter Arthur Roberts. Så det är, det är därför, för jag har ju, jag, jag gillar ibland, man går in på nätet och så tittar man lite på olika konspirationsteorier då. <laughs> jag säger det igen i alla fall. Och vissa är ju det också, vissa saker är ju rena på. Men en del, en del saker som man ibland kan bli förvånad över, det är att se att åh, här har du en bild på exempelvis Biden. Och så ser man, titta på Biden här. Det är inte alls samma öron, det är inte alls samma utseenden. Och mm. ibland så tycker man att ja, det är ju verkligen, då tänker man att då kanske det är förfalskningar av fotona för att någon ska Ja, men det finns ju många som vill ha uppmärksamhet och ändra foton. Men då kan ju en av förklaringarna vara just dubbelgångare helt enkelt. Att det är en dubbelgångare vi, kanske då, som var på plats vid det tillfället. Att det är inte är någonting konstigt. Alls. Nej, det här är ju någonting som man har använt militärstrategiskt under väldigt lång tid. Ja. Sovjetunionen satsade mycket pengar under andra världskriget på att ha beredda dubbelgångare som kunde ta över västledare. Så det här det är något som vi måste lära oss och också eh, någonting som heter CGI, alltså computer generated images, det vill säga att man ändrar, precis som du talade om, bilderna så att det ser ut som det är den här personen, men det är egentligen en, en producerad bild, producerad film med den här personen. Nu när du säger det så kan jag verkligen eh, hålla med dig om att eh, om en person som är en ledare skulle dö, då skulle ju det kunna göra att ett land förlorar och då kan man gå in med en annan ledare. Men vi, vi, vi stannar i diskussionen om det där. Eh, tack så otroligt mycket Rickard. för den här otroligt intressanta genomgången av Ukraina och det är ju inte sista gången. Men innan vi lämnar det här så tänkte jag ändå passa på att göra lite reklam ja. för dina produkter. Ja. Eh, du har ju lite produkter som du säljer här på, på Frihetsnytt. Mm. Först har vi den här Guldsymbolen. Du ska få berätta lite om ja. den här snart. En liten mindre symbol. Och sen har du också den här större symbolen. En tung pjäs som ser ut så här. Och eh, den får man också en platta med. Sen har vi en ännu större symbol som är, tror jag, 1,90. Men kan du berätta lite, och väldigt kort nu då, mm. vad föreställer den här? Det här är Sveriges mest kända hälvisning som heter Vitlycke. Mm. Och det, det är en eh, präst, som, som, eller en gode som står bredvid och viger de här med en vigyxa. Mm. För det finns alltså yxor med massor med ornament som inte är till för att hugga huvudet av utan det är till för att viga för att yxan var helig för då kunde man kapa träden och börja odla marken, alltså var yxan helig, den skapade maten. Eh, och, den här, är gjort i ten, och den här är gjord i tenn och den här är gjord i brons. Den är 24 cm och sen så har vi den som är 190 cm. Ja, jag skulle ändå vilja titta lite. Det är någonting man ser här nere på benet. Ja. Och vad är det? Det är någonting som heter width Och det är nej, alltså man binder samman benen. Just det. Och sen så kan man ju då gå 660 meter. Alltså, mm. ute på Rösa ring så finns det en, en kultgång som är 660 meter. Eh, Stonehenge, där är också 660 meter. Eh, det brukar vara en megalitjard, var ett tag 66 centimeter. Mm. Och sen så har det funnits 72 och, och så vidare. Så vidare. Eh, och så, så pussas de um, och det där är hennes hårfläta och så kramas de och eh, sen har du en liten sak här, du kan berätta det. vad det är för någonting. Ja, eh, det kallas för, det är ett koger och där blandade man den bästa säden från föregående åren och tillsammans med den bästa manssäden och sen så, så spred man det på Gods acres, på Guds åkrar. Mm. Och det kan ju då uppmana er eh, lyssnare att eh, om ni exempelvis eh, ska gifta er eller känner någon som ska gifta sig så är det här en perfekt eh, bröllopsgåva. Vi har säljt det till, sålt det till personer som ska gifta sig. Så att eh, gå gärna in på våran sida, på våran eh, eh, sida för försäljning av böcker och produkter så kan ni beställa den här. Med det sagt så skulle jag vilja tacka dig Rickard för din fantastiska genomgång om Ukraina. Och vi får väl fortsätta med fler filmer, filmer framöver. Fram... För det läver, kriget lär inte sluta imorgon, tyvärr, säger jag. Kanske i oktober. Kanske. Tack mm. så mycket. Gillar du det vi gör? Hjälp oss att granska finanseliten och hitta lösningarna på Sveriges problem genom att läsa våra artiklar på frihetsnytt.se eller donera en gåva via Swish på 123 -519 6373 Tack för ditt stöd.